En av sakerna som jag tyckte var väldigt roligt med den här filmen var just att det är en spännande historia, men det var också väldigt mycket animation planerat för filmen för att gestalta flera av de här fantastiska elementen då som Siv råkar ut för under sin natt när hon sover borta hos Ceresia. Pappersfjärilar som satt på en vägg skulle komma till liv, andra djur som fanns i tavlorna i middagsrummet och framförallt då de här grävlingarna då, som skulle vara med väldigt mycket i filmen. Vi slåss inte, för vi bråkar, för jag vill bestämma. Ja, och då vill jag bestämma tvärtom. Utöver grävlingarna så hade vi väldigt många djur med i filmen. Vi hade ju marsvin, vi hade pollan, vi hade en ren som hon träffade på natten. Det var inte så lätt att hitta en ren till att börja med. Och någonting som vi heller inte hade koll på var ju att renen tappade sina horn ganska tidigt. Så att vi hittade en ren som hade ett horn kvar. Vilket vi tänkte, ja, men det är fint för att vi kan spela in den och så kan vi liksom duplicera det ena hornet då, så att vi kunde liksom skapa en digital version av det andra. Och mycket riktigt, när renen kommer ner till oss, den går ur släpet, så har den sitt horn kvar. Tror det eller ej, men då tappar den hornet. Och helt plötsligt så står vi där med en ren som saknar båda hornen. Och vi var ju lite oroliga, liksom, hur ska vi lösa det här? Men vår VFX-supervisor Henrik Klein, han sa att det där är inga problem. Vi gör bara båda hornen digitalt. Om vi tittar på liksom hur inspelningen med renen gick till, så filmade vi renen separat i en greenscreen-miljö med väldigt få människor på plats för att det skulle vara en lugn miljö för den. Och så filmade vi Astrid som spelar Siv i korridoren, i studion. Och som ni kan se så är det en greenscreen i ändan av korridoren. Det var för att vi ville skapa illusioner om en väldigt lång korridor. Så sen när vi då la ihop allt det här så förlängde vi korridoren digitalt. Vi stoppar in renen via den digitala horn och så integrerar vi det här i compositing och slutligen görs det en färgkorrigering så att vi har en slutlig bild. Välkommen, fast jag inte bor här. Det här var några av de visuella effekterna i filmen och det var en utmaning och väldigt spännande att arbeta med dem. Och tillsammans med ett stort och duktigt team så tycker vi löser det riktigt fint. Får vi bitas lite svagt på dig? Nej, jag letar efter min kompis. Gud, vad som helst ju. Kan vi få en pepparkaka medan vi väntar, snälla? Nej.